Hej och välkomna till dagens video. Jag har bara suttit och jobbat hela förmiddagen och alltså jag har försökt täcka en finne. Men alltså, det är ju liksom helt grått runt. Det samma, jag får sminka om mig sen. Och jag försökte mig på lockigt hår. Ångra mig. Nej, men jag vet inte liksom, nej. Nej, inte riktigt bra. Skitsamma, det är onsdag idag. Klockan är 13:30 eller strax. Jag har suttit hela förmiddagen som sagt och spelat in samarbeten, skickat in utkast och mejlat och bla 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 bla. Jag tänkte faktiskt inte ens vlogga idag, men sen så bara kände jag stress för att få upp videos för att... Ja, jag känner verkligen att, vet du vad, vi tar upp kameran, vi vloggar lite så får ni hänga på. Jag ska iväg på middag ikväll hemma hos min tjejkompis, så att jag tänkte, vad fan, vi vloggar bara. Alltså, what the hell. Skitsamma, men jag tänker att vi kanske ska slänga ihop en lunch. So let's eat. Det blev faktiskt äggmackor till lunch. Jag orkade inte. Jag var sugen på lite mackor, jag tänker. Nu har jag ätit upp lunch och Bessie är utanför nu, så att vi ska åka och faktiskt fota en bild till Instagram. Sen ska jag förbi systemet, jag ska köpa lite öl tror jag tills ikväll. Och sen ska jag hämta ett paket, så följ med. Då kör vi, då har vi min trogna fotare. It's a wrap, jag kan klippa in några bilder här, jag tror det blir bra. Nu ska vi hämta ett paket och gå förbi systemet. Alltså min finne. Nu har jag handlat lite alkohol, alltså min fuck. Oj, så jag tänker på. Nu har vi bara en sak kvar att göra och det är att hämta ett paket på Hemköp. Okej, hörni, nu har jag hämtat ett stort paket från Home och jag är så taggad, för det är mina, eller det är de här energidryckerna som heter Wake Up. Alltså, och jag älskar dem, alltså jag är genuint torsk på dem. Alltså nej, men det är mina favorit energidrycker och de innehåller massa bra och aj. Och jag kan i alla fall länka till Home i beskrivningen och jag kan skriva, för jag har nog en rabattkod hos dem, så kan jag skriva det i beskrivningen också. Så, vi är hemma, då ska vi packa upp alla saker. Min alkohol. Så, jag känner typ att jag ska slänga ihop en liten semla. För när vi handlade igår så köpte Bessie för semlebröd och lite vispgrädde. Och ja, jag känner ju sugen på lite eftermiddagsfika. Kör vi? Grädde. Mm. Vill du göra det? Ja, älskar det. You go out and see your friends, I don't mind waiting half the night of being alone. I'm all right here on my own. Oh, alltså jag älskar verkligen semlor. Det är så gott. Det här kanske är en liten billig variant. Men ja, jag tänker bara såhär, visst upp lite grädde, hacka ner lite sötmandlar. Perfekt. Gulsås.
så hörni, alltså det är så kallt. Alltså funderar på att typ ta en varm dusch bara för att bli lite varm. Men jag började med att göra en kopp te. Och så, alltså jag blå om läpparna. Typ svinkall. Till att sätta mig ner och jobba lite. Få en del gjort för att jag ska iväg på middag ju hemma hos Anna ikväll. Så att ja, vi kör. Okej, så hörni, nu har klockan sprungit iväg lite. Jag har jobbat klart och jag ska börja röra mig iväg. För att Linnea ska plocka mig och så ska vi åka till Anna för lite middag och häng. Så att ja, men ni får följa med, så let's go. Så nu har Linnea hämtat mig, så nu är vi på väg till Anna som bor, vad fan bor hon? Örnsberg. Örnsberg, just det. Vi är hemma hos Anna och det ska bjudas på lite pizza, så det är lite pizzasallad där och skit nice. Och limpan in the house. God morgon på er och välkomna till torsdag dagen efter. Igår var vi bara hemma hos Anna, käkade pizza, drack lite öl. Alltså det var så trevligt. Sen åkte vi hem, vi kom hem kanske vid 11 eller någonting, så det var en perfekt kväll. Men ja, jag drack ändå en del så man känner att man är lite så här. Ja, jo. Så. Men i alla fall tagit en dusch. Jag tänkte ta tag i dagen och jag tänkte att ni kan få hänga med en liten stund i alla fall. Håret lite. Jag sätter på mig den här tröjan från Zara och byxorna från Junkyard. Very, very nice. Och jag ska bara göra en kopp kaffe och planera jobbdagen lite mer. Okej, så hörni, jag ska sätta mig ner och jobba lite. Och sen ska jag åka och köpa lunch. Förmodligen till en mukbang. Jag måste verkligen spela in en video. Alltså, jag kan typ be om ursäkt för den här veckan. Det har varit en svindålig YouTube-vecka för mig. Men det är bara för att jag har haft mycket annat jobb, alltså som inte ni ser på riktigt sätt. Jag har suttit liksom med mobilen och jobb och skickat in utkast och fått in andra typer av samarbeten och sådär. Och då har jag liksom bara inte hunnit fokusera på YouTube lika mycket. Och sen så har jag bara varit, tappat lite motivationen och typ såhär, känner mig inte så kreativ. Alltså det känns inte så mycket att göra. Jag har varit lite såhär, alltså mina vloggar är typ likadana, är det verkligen kul? Och jag är typ inte taggad på att göra någon så speciell oklar video. För jag pallar inte typ göra något som inte är jag. Eller så här, jag vet inte. Alltså typ sminkvideo säger vi. Så jag kan typ inte, eller det skulle jag för sig kunna göra. Men alltså jag vet inte. Det har bara varit dåligt och jag har faktiskt haft mycket. Jag har haft lite ångest typ i veckan. Alltså så här, små grejer. Och så tycker jag att mina läppar är konstant svullna och jag har inte gjort någonting med dem. Alltså jag har inte fyllt dem eller någonting. Det var liksom något år sedan sist. Och jag bara sitter och bara tycker att det är jobbigt att de ser ut som att jag har fucking duck lips. Och så har jag bara varit omotiverad att ta upp kameran och se det. Och alltså det har bara varit mycket tankar och jag har bara inte orkat. Och nu sitter jag också bara och kollar på min finne och att min bruna sol är knas. Jag bara orkar inte bry mig, men det är svårt att inte bry sig när man ser sig själv. Hide. Ah ja, jag sätter mig nu och jobbar så vi hörs om ett tag. Okej, så hörni, nu ska jag åka iväg. Jag ska köpa lunch, klockan är lite efter 1.
och kanske passa på att göra något annat ärende. Men i alla fall, prio 1 är att köpa lunch för jag ska spela in en mukbang idag. Och lite sådär. Så att vi åker ner för bästa väntar på med bilen där ute. Wow, vilket nice väder. Okej, nu åker vi i alla fall. Jag ska köpa lunch ju för att jag spelar in en mukbang. Och efter lite om och men, för Bessie sa jag tänkte ta typ kinesisk mat först. Men Bessie bara nej, det är ju skittråkigt att kolla på, ta Max eller Donken. Så att han övertalar mig, så att jag ska ta både Max och Donken. Blir Max och Donken mukbang. Men om det är så att ni vill se en kinesisk mat eller någon annan mat, så skriv det, för jag vet inte vad som är roligast att se på. Men nu blev det Max och Donken i alla fall. Har du bestämt dig vad du ska ha? Vi tar någon nice saftig grej bara. Vi kollar vad som finns. Smak och chipotten såg fett god ut. Ska du ta eller? Ja, typ. Vad ska du ha för... ska du ha lomi, plant beef, beef, chicken och lomi? Kan vi fråga? De får bestämma åt mig. Så gör vi. Öppna ner. Ta ner rutan. Ja, hej. Jag tänkte bara fråga. Vilken rekommenderar ni mest? Alltså hamburgare? Eller vilken är mest populär? Eller ja. Original eller bacon, men den är lite puder. Okej, är det den som ni rekommenderar just nu? Ja. Jag tar smoky chipotle istället. Vad tycker du? Halloumi. Cola Zero. En dip. Cheddar. Nej, det är bra så. Gud vad stilt. Men gud, jag bara, vilka rekommenderar du? Hon bara, den här. Jag bara, men jag tar en annan. Ja, verkligen skitroligt. Check, Max. Klart, nu åker vi till Donken. Hur är det på? Ja, hej, jag tar den här big cheese stack, eller vad fan den hette. Ja, vad hette den då? Big cheese stack eller något. Det stod på... Vill du ha menyn? Ja. Vilken dricka? Cola Zero. Och gärna med de här mac och salsa fries. Jajamän. Bra så, eller en dip. Typ vi... garlic. Garlic. Tagga, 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 tagga. Mm. Okej, så hörni. Nu har jag Donken och Max. Nu åker vi hem och dammar lunch. Fan vad gott. Men jag tänker faktiskt att jag ska avsluta vloggen här, för nu åker jag hem och spelar in en annan video. Sen ska jag sitta ner hela eftermiddagen och bara redigera. Så det var nog det för den här vloggen. Alltså sorry för att det är lite kanske kaffa videos och lite dåligt med inspiration just nu och kreativitet. Men det har varit en dålig vecka bara. Men ja, kom gärna med tips. Jag är öppen för hjälp. Ja, glöm inte att gå in och prenumerera, gilla och kommentera. Så ses vi snart igen. Jag älskar er, hejdå.